Ja, ny säsong. Nu är våren här, dags att vara ute i skogen. Gå till min lilla koja som jag har sett på ett halvår. Det ska bli kul att se om den står kvar. Härligt, härligt. Ska vi se. Åh, ett gott tecken. Sjön ligger kvar. Fantastiskt. Den har inte dunstat för att ha jävligt lite vatten i höstas. Nu ser det faktiskt ut att vara mer vatten. Ja, det gör det. Jag ska kolla här borta på min plats där sen, ska vi se. Här ser vi kolmilskojan. Fortfarande kvar den med. Fantastiskt. Har de inte mosat den jävla myndigheter och grejer. Ska vi kolla här borta. Vi ska gå över kolmilan. Och vi här. Cirka 15 meter diameter. Här framme. Ser vi något. Något spektakel. Det står kvar här. Helt galet, otroligt. Här har de haft plockepinn. Det har ramlat lite stag och stöd och grejer här, men det är väl inget. Och det här taket, fan vad skitfint. Jag har inte ändå någonting med det. Fan, sicken vad bra. Jag bara här har... Jag räknar med att det ska ramla ner lite pinnar och skit. Vem bryr sig? Ser faktiskt helt okej ut. Runt om här har vi alltså sjön här nere. Ja, coolt! Säsong 2023, nu kör vi! Sådär ja! Bara låta sommar och sol komma. Kan sitta här och jäsa hela sommaren, det blir ju underbart. Jävlar vet du. I skinnstolen ska vi fördriva vår spilltid. Vattenmängden har ökat mängden nu under vintern. Jäkligt bra. Slipper man vara orolig för det när man ska gå på grund när man fiskar, skulle jag säga. Ser bra ut. Min lilla stenväg jag la här förra sommaren ligger nu under vatten. Så du får slänga dit lite mera stenar. Eller något annat. Så man kommer upp till den här stenen där sen. Ja, inte bara fördelar med högt vatten. Fasiken. Bara massa jobb. Här på södra delen av Bränsudde så har vi den här stubben som var klart över vattenytan i höstas. Nu ligger den en 20-30 cm under. Det är lysande. Strålande dag. Glitter i sjön. Fåglarna kväker och grodorna kvittrar. Här har vi objektet i fråga. Min lilla koja på Bränsudde som invigdes den 11 augusti 2021. 2 år senare i sommar alltså. Då blir det ett jävla party här ute i skogen. Enmansparty. Precis som det ska vara. Tju! Snart dags för kaffe. Första kaffet. Skogen i år. Det kommer smaka fint. Nu jädrar ska det bli kaffe. Nu är det dags för kojvgubben att göra lite kojvbrasa. Ni som röstar, sluta med det. Allvarligt, sluta med det. Ni ser ju hur världen ser ut nu. Mycket tack vare för att ni har röstat. Sluta med det. Nu är korven på plats. Snart så jädrar blir det köv. En redig köckerköva. Jo då. Vi ska avsluta den här videon med ett frustrationsskrik om en stund. Så häng med då.
Du måste tumma kroppen på frustration. Det är jäkligt viktigt. Kom igen nu. Nu jägra vrålar vi ut all vår ilska. Den här galna världen. Ja! Nu ska kojgubben äta kojv. Det blir ju jättegott. Tror du inte det? Så ut i skogen och ät kojv. Eller annat gott som man kan göra i skogen. Och elda som fan. Måste vi göra. Ut i naturen. Elda. Ät korv. Så är det. Kojv time. Kom ihåg. Det finns inga lagar. Inga regler egentligen. Utan naturen har lagar. Så vi bara behöver följa. Alla mänskligt skapade lagar är bara ren och skär hittepå. Betyder ingenting. Nu kör vi. Kom igen. Frustrationsskrik. Ja. Nu känns det bättre. Nu jävlar kör vi.